nu har vi fått in socialminister Lena Hallengren i studion. Jag ska vandra bort till socialministern och säga god morgon. Vi ska ju prata om Sveriges vaccinationsplan, men innan vi går in på den frågan så vill vi ta upp de vittnesmål vi just hörde nu från Sara och från Vårdförbundet. De beskriver en situation som inte har varit och inte heller är hållbar. Hur ser du på det? Nu hörde jag inte alla vittnesmål som de gav här, men det är klart att vi har ju alla kunnat se vilka insatser de har gjort under hela våren. De har gjort sitt arbete skulle man kunna säga, men de har gjort det under extremt arbetsamma förhållanden. Och nu hoppas jag att flera av dem verkligen fick en återhämtning under sommaren eftersom smittspridningen gick ner, men vi står ju inför vilket en höst. Vilket många inte fick. Vilket också många fick, men oaktat det så står vi inför en höst där jag har väldigt stor respekt för att det både handlar om att det kanske är nya utbrott, men också det faktum att de är trötta och att vi har en vårdskuld att ta igen. Så det är klart att det här är en utmaning för alla de som är arbetsgivare till Sara och alla andra i vården runt om i landet. Med tanke på den hösten som väntar och den tid som har varit, hur trygg är du med beredskapen som finns för det och en eventuell andra våg? Ja, vi står inför en annan höst får man ju säga. Våren var så exceptionell. Jag har ingenting att säga emot på något sätt, utan det har vi ju alla kunnat märka. En pandemi är klart att den tär på ett helt samhälle och inte minst för vården som skulle rusta sig väldigt snabbt. Men min bild är ju att vi är bättre rustade, vi är förberedda, vi vet mer inför hösten. Men å andra sidan så vet vi inte hur hösten kommer att se ut. Så att, det är ju jätteviktigt att de resurser som nu tillskjuts också blir både kollegor i den mån det kan. Att man gör allt för att faktiskt ge så rimliga förutsättningar som det bara är möjligt. Givet att, precis som de också sa, vården måste fungera också. Det är människor som behöver vård dygnet runt. Och det är ingenting som vi kan på något sätt ta bort. Utan den här situationen måste hanteras, men med rimliga förutsättningar förstås. Vi växlar ämne nu. Det ska handla om det här vaccinet. Igår presenterades ju Sveriges vaccinationsplan. Och Sveriges vaccinsamordnare Richard Bergström menar ju att vi under första kvartalet nästa år kan komma igång med de här vaccinationerna. Ser du att det här är början på slutet för coronaviruset? Riktigt så optimistisk vill jag inte vara. För jag tror att man måste vara väldigt noggrann när man säger att det kan finnas ett vaccin på plats i början av nästa år. Det hoppas vi ju verkligen, men inte förrän ett vaccin verkligen är godkänt och har klarat alla kriterier som vi uppställda. Då kan man säga att man kan börja använda det. Vi hoppas att det ska ske i början av nästa år. Och då kan vi börja vaccinera, och det är därför det finns prioriterade grupper för att man ska veta hur ska vi också göra, för det kommer inte komma doser till en hel värld på en gång, utan många olika vacciner kommer behövas och de kommer sannolikt också passa olika individer, olika grupper. Och igår presenterade du vilka grupper som ska prioriteras, hur den ordningen ser ut. Det är riskgrupper, 70-plussare, vård- och omsorgspersonal och de som i sitt arbete kommer nära riskgrupper. Var det självklart att det skulle bli de grupperna? Var det lätt att plocka ut? Ja, vi bad ju Folkhälsomyndigheten att ta fram ett förslag på hur ska vi prioritera. För det är klart att målet är ju att vaccin sen ska finnas successivt till hela befolkningen. Det låter för mig ganska logiskt. Jag vet inte hur många andra prioriteringar man skulle kunna göra. Men det låter för mig väldigt logiskt att vi börjar med de som behöver vaccinet allra bäst. Vård efter behov gäller ju också förstås vaccin efter behov. I Danmark har man ju sett politiker som vill ge vaccinationer snabbt till de som bor i utanförskapsområden eftersom man ser stor klustersmitta där. Har ni tänkt på det sättet? Nej, vård efter behov är ju det som styr svensk hälso- och sjukvård. Och vaccin efter behov för att se till att de som behöver det bäst, det tycker jag är en rimlig princip. Totalt är det ju 2,6 miljoner invånare i Sverige som tillhör någon av nämnda grupper. Hur kommer man lösa det logistiskt? Det är ändå 2,6 miljoner vaccin som ska administreras. Absolut, och det bor 10 miljoner i hela Sverige, så det är klart att ambitionen är ju successivt att vaccinera en hel befolkning. Sen beror det också på vilket vaccin som kommer först. Jag vill upprepa det igen. Det är ju så att olika vaccin hjälper eller olika personer svarar på olika vaccin. Så även om vi vill vaccinera en viss grupp först så kan det bero på vilket vaccin som kommer först. Men att vaccinera både en hel befolkning och delar av befolkningen, det är någonting som svensk hälso- och sjukvård har gjort genom åren. Och man har ju influensavaccinationsplaner kan man säga, vilket ju egentligen inte gör någon större skillnad. Det blir fler, men det är ju inte så stor skillnad vad man ska vaccinera för, utan det är själva organisationen och strukturen som behöver finnas på plats. Men betyder det här att 70-plussarna till exempel som redan har hållit sig för sig själva ska fortsätta med det till vaccineringen och kanske även efteråt eftersom man inte vet hur effektiv den är?
Nej, absolut inte. Och jag vill lite grann säga emot. De ska inte hålla sig för sig själva. De ska inte isolera sig. De ska inte hålla sig instängda. Utan man ska vara extra noga med det som vi säger till hela svenska folket. Nämligen god handhygien, att stanna hemma vid symptom. Och att ta ett avstånd. Precis som vi har här och som jag har till människor i min omgivning. Även om jag inte är 70 plus eller riskgrupp. Så att det är väldigt viktigt att man successivt verkligen tar steg och funderar över hur kan jag bedriva den här verksamheten, vara med i den här aktiviteten, träffa den här gruppen. Men man ska göra det med försiktighet. En företag under pandemin har ju varit besöksförbudet på äldreboenden. Har den uppfyllt den effekt man ville uppnå? För smittan har ändå tagit sig in där och samtidigt så har man de äldre som känner sig väldigt ensamma som inte får träffa släktingar. Ja, det är verkligen två olika delar. När vi talar 70 plus som har hållit sig, som du sa, ganska mycket för sig själva. Det är ju inte de som bor på ett äldreboende. Och de har naturligtvis alla möjligheter att besöka och träffa dem de vill. Men man ska vara medveten om vilka risker det finns. Att det här är ett virus, en sjukdom som verkligen slår utifrån kronologisk ålder. Det är vi inte vana vid. Ja, vad hade hänt utan ett besöksförbud? Den tanken vill jag faktiskt inte ens tänka. Jag är alldeles övertygad om att det behövdes. Men jag är lika övertygad om att vi ska göra vad vi kan nu för att försöka ta bort det och ersätta det med andra åtgärder och restriktioner. Därför att skillnaden på den som bor på ett äldreboende och oss, det är ju att även om man har sin egen lägenhet så ligger den precis bredvid någon annan som man har gemensamma utrymmen som mina gäster i så fall ska passera när man kommer till äldreboendet. Och det är väldigt viktigt att man tar det gemensamma ansvaret. Men det finns inget förbud mot att gå ut eller att lämna sitt äldreboende. Men inne på det äldreboendet där det bor personer samlade i riskgrupp, det är otroligt viktigt att vi gör allt vi kan för att säkra det från smitta. Vilket ju väldigt många boende har gjort, men inte alla. Det är väldigt tragiskt. Och det nuvarande besöksförbudet gäller till och med sista september, så dessförinnan kommer vi få nya instruktioner på hur det kommer gå till. 15 september kommer både Socialstyrelsen och Folkhälsomyndigheten att lämna förslag på hur de ser att vi eventuellt skulle kunna ersätta besöksförbudet. Okej, tack så mycket Lena Hallengren. Tack.